Jag tänker, när man läser om Jemen, och speciellt om Jemen i svenska medier, så brukar det här vara ganska förekommande. Det är den värsta humanitära katastrofen i världen. 4 år av krig har lett till att ungefär 85 000 barn under 5 år, nu är det troligtvis mer, är döda av svält. Det här är en svält som är helt och hållet man-made, det vill säga det är på grund av kriget och krigets konsekvenser. Och mellan 18 till 20 miljoner människor riskerar att svälta ihjäl. Men jag tänker att syftet med den här föreläsningen, det är faktiskt att ge en översikt. Jag vill förklara liksom hur och varför det är krig. Och då de politiska och militära aspekterna. För det är det som har liksom orsakat den här humanitära katastrofen. Och det är den som vi kanske inte hör så mycket av. Och som jag tänker att det kan vara bra att känna till. Varför krigar man? Vilka är det som krigar? Och sen om vi hinner så kan vi diskutera fredsutsikterna. Och ni får gärna ställa frågor om det. Så det här är innehållet. Jag ger en bakgrund till kriget. Och sen diskuterar jag de olika nivåerna, de olika aktörerna och sen frågestund. Så, vad är kriget i Jemen? Varför är det krig? Jag tänkte att innan vi går in på det så kan det vara bra att veta lite om Jemen. Det har befolkning på 28 miljoner och som ni ser där så ligger det liksom inklämt i Gulfen. Men till skillnad från Saudiarabien, Oman och Förenade Arabemiraten så är det väldigt fattigt. Det har inte så mycket olja, så det har inte liksom kunnat använda olja till exempel på det sättet och liksom utvecklas. Och huvudstaden är Sanaa. Och faktum är att fram till 1990 så fanns det 2 Jemen. Det fanns ett Nordjemen och sen fanns det ett Sydjemen. Och det förenades av en som heter Ali Abdullah Saleh som jag kommer komma in på. Och till skillnad från de grannländerna så har Jemen också en väldigt lång historia. Och här kan vi se lite närmare på, jag har liksom förstorat upp några städer som man har talat ganska mycket om nu. Så huvudstaden är Sanaa. Hodeida är det som kanske ledde till den här senaste förhandlingen man hade, för att mycket av, alltså Jemen är väldigt beroende av att kunna importera mat och det mesta av maten kommer in via Hodeida. Och när det utbröt liksom strider där så riskerade befolkningen där att svälta ihjäl för att det skulle inte komma någon mat in. Så. Men innan allting började så var den här mannen, Ali Abdullah Saleh, han var president mellan 1992 och 2012 i Jemen. Men så var han även president i Nordjemen sedan 78. Och han var en väldigt stark ledare. Men det som liksom kännetecknar hans regim, det var att han valde liksom att gynna vissa folkgrupper samtidigt som han förtryckte andra. Det var ett sätt att liksom, vad ska man säga, befästa sin makt. Och sen eftersom han var väldigt korrupt så ledde det till att Jemen blev så... Alltså det finns en oerhört misskötsel i Jemen när det kommer till olika grejer. Jag kan tyvärr inte gå in så mycket på det, men vi kan prata om det sen om ni vill. Och sen kriget i Jemen. Det började med... Det finns faktiskt lite olika förklaringar till hur och varför kriget började, men... Vi kan börja med arabiska våren. Den spillde över till Jemen 2011. Och till en början så var det fredliga protester. Men de riskerade att eskalera när delar av militären och armén valde sida. Och för att förhindra ett inbördeskrig så valde vissa gulfländerna och FN att inleda en slags transitionsprocess. Det betyder att Ali Abdullah Saleh fick avgå i utbyte mot immunitet. Och så fick han stanna kvar i Jemen. Och sen började man en transitionsprocess där man skulle liksom, de här oppositionspartierna, man skulle liksom
gå mot liksom en mer demokratisk riktning. Och man hade någonting som kallades för dialogprocessen där man bjöd in delvis de här rörelserna från 2011 men också ja, men de största oppositionspartierna, och man tänkte att nu ska vi skapa ett nytt Jemen. Nu förenklar jag lite, men jag tänker att det är bättre att jag gör det, för det är en väldigt komplex historia det här. Men 2014 så höjde den nya regeringen elpriset, och det ledde till våldsamma protester. Och den här gruppen hutierna, de utnyttjade det här kaoset och intog huvudstaden då tillsammans med Salehs styrkor. Och det kunde de helt enkelt göra för att Saleh ville liksom inte riktigt lämna Jemen, och tillsammans så, och eftersom Saleh hade väldigt mycket lojala medlemmar i armén, så kunde de tillsammans med den här rebellgruppen förena sig, och de kunde inta huvudstaden, och de kunde faktiskt sätta den nya presidenten Hadi i husarrest. Men han lyckades fly till Aden, som är i södra Jemen. Och 2015 så intervenerar en saudiledd koalition. Så den här presidenten Hadi, den nya presidenten, han flyr till Riyadh och ber då den dåvarande försvarsministern, som nu är Saudiarabiens kronprins, Mohammed bin Salam, om hjälp. Och han tillsammans med några andra länder i Gulfen bestämmer sig för att inleda en slags militär kampanj som heter Operation Decisive Storm. Det här skulle bara ta några veckor. Nu i efterhand så vet vi att det har tagit betydligt längre tid än så. Och nu är vi här. 2018 så hade vi samtal i Rimbo. Det var de första på över 2,5 år. Men det har ju varit 4 år av krig, och under tiden så har man försökt till fredssamtal, och man har försökt till förhandlingar för att kunna ha fredssamtal. Det är så komplext, men alla har misslyckats av olika anledningar som jag tyvärr inte kan gå in på just nu. Men varför har de misslyckats? En aspekt kan vara så att det är ett krig på flera olika nivåer, och det betyder att det finns en lokal nivå, en nationell nivå, en regional nivå och en global nivå. Och när de här går in i varandra så blir det väldigt våldsamt. Det blir liksom fragmenterat. Det är olika aktörer, och även om vissa kanske samarbetar med varandra så har de också egna agendor. Och det försvårar utsikter till att ens sätta sig ner och förhandla, för att man har olika mål om vad man vill och vad man ser i ett framtida Jemen. Men jag tänkte gå in lite mer detaljerat på det här. Och vi kan börja med den globala nivån. Och här har man faktiskt här har man befunnit sig i Jemen redan innan kriget började. Man har haft ganska mycket terrorister från Jemen, och då har till exempel USA, som har varit liksom de ledande i det här, haft ett slags kontraterrorismarbete, War on Terror, som bland annat har utspelats i Jemen, och framförallt då med drönarattacker. Men sen så har också grupper som Al-Qaida och i viss mån Islamiska staten också kunnat liksom utmärka sig där, fast på olika sätt. Så det är den globala nivån. Sen har vi en regional nivå, och den brukar man faktiskt höra ganska mycket om. Man talar om det som ett proxykrig mellan regionala stormakter, Iran och Saudiarabien. Men sen är det ju också så att 2015 så intervenerade den saudiledda koalitionen militärt, och eftersom de är länder i regionen, alltså grannländer med Jemen, men liksom alltså regionen Mellanöstern, så finns det även då den här aspekten, den regionala nivån. Hänger ni med? Och sen är det den nationella nivån, det som handlar om makt och legitimitet i Jemen, och det som utspelar sig då mellan, alltså det officiella kriget, eller vad man ska säga. Och här kan man väl säga att ja, men 2014 så intog Houthi-rebeller Sanaa, och man försökte som sagt
Man satte Hadi och hans regering i husarrest, men han lyckades ju som sagt fly. Och nu har jag bilder på då Abdurrahman Mansour Hadi, som då är liksom president för den officiellt, den internationellt erkända regeringen i Jemen, men så är här ledaren för vad man ska säga de facto regeringen i Jemen. Det vill säga, de är inte erkända, men det är de som har liksom mest, alltså det är de som har den faktiska makten på marken och över en stor del av befolkningen. Men sen är det så att det också finns en lokal nivå. Det finns väldigt många lokala aktörer. Södra separatister, elitstyrkor, lokala miliser, salafister, islamister, al-Qaida och Islamiska staten. Och det är ju ganska mycket, och vad innebär detta? Det här är liksom grupper som på olika sätt har lierat sig med den nationella regeringen och slåss delvis mot hutierna, men också mot varandra och mot den saudiledda koalitionen. Och jag visar det här mest för att det är inte så att ni ska lära er liksom vill exakt vad de här gör, men jag vill visa liksom på komplexiteten när det kommer till Jemenkriget. Det finns så många aktörer, och ibland är det så att de här aktörerna har mer makt i sin region eller i en viss stad än säg den saudiledda koalitionen eller hutierna. Och det innebär alltså, det fragmenterar kriget också väldigt mycket. Det är också en anledning till varför det blir så himla svårt att komma till förhandlingar. För det är så många som slåss. Och sen tänkte jag att nu när jag har gått igenom nivåerna så kan jag också gå lite mer in på aktörerna. Vilka är deras roller och vad är deras agendor? Och jag tänkte att jag börjar med en översikt. Så vi har då den internationellt erkända Hadi-regeringen, som har hjälp av en saudiledd koalition som främst, det här är inte de enda, men det här är de ledande av Saudiarabien som också en Förenade Arabemiraten. Och de får hjälp av USA. Det kommer jag komma in på, och några andra länder. Sen har vi hutierna som får hjälp av Iran. Och anledningen till att jag har satt ett frågetecken, det är inte att så att Iran inte skulle vara med, men det är att deras roll är lite ifrågasatt. Så hur mycket bidrar de med och vad är deras roll? Liksom? Man vet inte det, och det finns väldigt mycket förklaringar till det, och vissa av dem är alla är inte överens om Irans roll. Men om vi tar Hadi-regeringen, så har han alltså varit, Mansour Hadi har varit president sedan 2012. Men sedan 2015 så befinner han sig i Riyadh, Saudiarabiens huvudstad. Och hans regering, alltså som jag nämnde förut, så är det en pappersregering. I praktiken har de har liksom den internationella legitimiteten, men i praktiken har de väldigt lite kontroll över territorium. Och deras agenda är ju att återta makten och fortsätta den här processen som man liksom började med 2012 när Saleh fick ge ifrån sig makten. Sen har vi den saudiledda koalitionen, och deras mål är att driva tillbaka hutierna militärt. Men de erkänner att hutierna har en slags politisk roll, men det är också lite omstritt. Däremot, det man kan framhålla här att de har egna agendor som skiljer sig åt. För Saudiarabien handlar det också om att hålla tillbaka Iran, som de menar har liksom fått inflytande via hutierna. Och för Förenade Arabemiraten så handlar det om att hålla tillbaka Isla. Och dessa är då en av de här lokala grupperna som har ganska mycket makt och som är, vad ska man säga, man skulle kunna säga att de är Jemens version av Muslimska brödraskapet. Och den liksom ideologin anser Förenade Arabemiraten vara ett hot mot deras sätt att styra. För det är politisk islam mot, vad ska man säga, monarki. Men så. Och om vi går in lite djupare på Saudiarabien så stöttar de Hadi-regeringen främst med flygattacker i kriget. Och det här har varit väldigt omstritt, för att de har liksom träffat mycket civila mål. Och sen ger de också militärt stöd till lokala grupper i norra Jemen, främst Isla. Och om jag går tillbaka här så ser ni att Förenade Arabemiraten, de vill ju motsätta sig Islas inflytande. Och liksom, hur går det ihop? Hur kan de å ena sidan samarbeta med varandra och å andra sidan stödja olika grupper?
Vad liksom händer då? Och det är det här som också är det komplexa med Jemenkriget. Det kan vara liksom, vad ska man säga, self-defeating på ett sätt. Men deras, Saudiarabiens agenda är att säkra gränserna och regionen, för de är liksom granne, alltså med norra Jemen då, och där är det är också ett starkt Houthi-fäste. Så det liksom påverkar deras inrikespolitik på ett sätt som det kanske inte gör med Förenade Arabemiraten. Men de här, Förenade Arabemiraten, de bidrar mest med truppledning och så ger de lite stöd till södra separatister, inklusive salafister. För som ni kanske kommer ihåg så var Jemen delat. Och i södra Jemen vill många ha liksom ett självstyre. Och Förenade Arabemiraten så handlar det också om att de vill delvis hålla tillbaka politisk islam. Men sen genom att på något sätt verka i södra Jemen så kan de också säkra militärt strategiska områden och skapa en slags korridor till Afrikas horn. Och jag vet inte om, jag tror inte att vi hinner gå tillbaka och titta på kartan, eller hade ni velat göra det? Okej, men då gör vi det. Så ser ni vad jag menar, för det är mycket lättare. Så får ni en liten översikt igen. Så ni ser där, Förenade Arabemiraten, de liksom är ju också inte riktigt granne med Jemen, men de vill liksom på något sätt vara, ni ser där jag har ringat in och så står det Adenviken. Alltså om de placerar sig militärt där så kan de också få en slags kontroll, eller inte kontroll, men de kan i alla fall någon typ av kontroll i liksom Djibouti, Eritrea och Etiopien och skapa en slags korridor. Det visar också, ursäkta, att Jemen inte bara är ett krig om Jemen, utan det är också ett sätt för de här regionala aktörerna att liksom testa Jemen lite som en slags bricka i ett större strategiskt spel som handlar om makt i regionen och i närområdet där i regionen. Ja. Så. Och Houthierna, vilka är de här? De är ju de som alla slåss mot, skulle man kunna säga om man ska förenkla det. Och de styrde i norra Jemen i över 1000 år. Men sedan 60-talet så blev de marginaliserade av Saleh, det vill säga att han tog makten och gav stöd till andra grupper. Och de förlorade sin makt och de förlorade även liksom, vad ska man säga, sin religiösa och sitt kulturella inflytande. Och så 1992 så bildades de som en rörelse som till en början slogs för inkludering. Men mellan 2004 och 2010 så befann de sig i krig med Saleh, vilket är lite märkligt nu med tanke på att de sen samarbetar med honom. Och de här krigen på 2000-talet, det stärkte Houthierna väldigt mycket. De fick la undan sig en del territorium, de växte som en militär grupp och de fick också stöd från befolkningen runt omkring. För en sak som Saleh gjorde var att han slog ner liksom motståndet väldigt brutalt, och det kan också leda till att när en ledare slår ner en grupp så kan den gruppen då liksom ge stöd till ledarens fiender, för att det är så har det varit, och det är ett väldigt enkelt sätt att skaffa sig liksom fiender på. 2014 så intog de i alla fall huvudstaden tillsammans med Salehs militära styrkor, för att båda behövde varandra för att utöka sin makt igen. Men Saleh försökte byta sida igen och då dödade Houthierna honom. Och det man kan säga utmärker dem är att från att ha varit en marginaliserad grupp så har de arméer med över 10 000 man. Och de har en väldigt militär och en politisk falang. Och tyvärr är det så att ju längre kriget har fortgått, desto mer makt har den militära falangen. Och det är tyvärr de som beslutar om allting. Men det är den politiska som deltar i fredsförhandlingar. Och då kan ni tänka er att det brukar inte gå så bra för den politiska falangen.
Och det är lite svårt att säga vad deras agenda är. Men man skulle kunna säga att det handlar om de vill ha inflytande och de vill ha erkännande. Och sen har vi Iran. Och när det kommer till Iran så är det väldigt omstritt. De har ett visst inflytande. Rådgivning och vapenleverans. Men det de framförallt har vunnit på, det är att de har kunnat dra in Saudiarabien i ett väldigt kostsamt krig. Det kostar Saudiarabien ungefär 60 miljarder amerikanska dollar om året att kriga i Yemen. Det kostar iranierna inte speciellt mycket. Ni kan tänka er vem som vinner då på det här kriget när det kommer till de regionala makterna. Och sen har vi övriga externa spelare, det vill säga aktörer som inte är från Yemen, men till exempel här har vi några västmakter som stöttar den saudiledda koalitionen med underrättelser och logistik. Det vill säga att de försöker att se till att Saudiarabien och Förenade Arabemiraten inte bombar fel saker. Och de hjälper även till med att liksom fylla på den här vapen, alltså vad ska man säga, flyg- och vapenleveransen. Och sen har vi de övriga interna spelare, och det är de här lokala aktörerna. Och jag tänkte bara att de här samarbetar som sagt inte nödvändigtvis med varandra, utan slåss för olika saker som ni kanske kan tänka er. Och här får ni en liten översikt igen. Så vi har den internationellt erkända Ahadi-ringen och den saudiledda koalitionen som består av Saudiarabien och Förenade Arabemiraten. Sen har vi där de får hjälp av USA och sen Houthierna och Iran på en sida. Och vad kan vi säga om fredsutsikterna? Nu har jag tyvärr bara hunnit diskutera en aspekt av kriget. Men det är en väldigt viktig aspekt, för det är liksom på något sätt visa på hur svårt det här läget är. Det är svårt att nå till liksom fred när det är så många som slåss. Och de som drabbas av det är såklart barn. För att de omedelbara konsekvenserna är ju lidande. Men de långtgående handlar ju om att när barn inte får gå i skolan till exempel, eller när de drabbas av svält, så kommer det få liksom, det kommer påverka generationer av jemeniter. Och det i sin tur kommer bidra till att det blir väldigt svårt att så här, bygga upp landet. Så fredsutsikterna ser inte så ljusa ut. Och det krävs väldigt mycket från de inblandade parterna och de externa aktörerna att nå fred. Och just nu så skulle jag säga att det inte finns en riktig vilja till det. Men det är min åsikt.